Skalet är ju den del av systemet som är vårt absoluta gränssnitt mot datorn. Det är via skalet som vi gör allt som vi behöver för att kunna hantera vår virtuella maskin i Debian. Att arbeta med skalet är någonting som tar åratal att lära sig fullt ut. Man kan genom att lära sig kommandon komma på lite vad man kan göra. Det finns grundläggande kommandon vi kan använda oss av och vi kan skapa fler och fler kunskapsbankar i huvudet genom att helt enkelt lära oss av andra saker som man kan skriva. Jag personligen använder väldigt mycket Google för att få reda på nya kommandon och kanske ibland när kommandon har ändrats. Jag tänkte skulle ta och titta lite grann på hur skalet fungerar. För det här så loggar jag in med min vanliga användare. Jag är inte root i det här fallet, jag behöver inte vara root. ls för att se vilka filer jag har. ls-al för att se en liten bättre listning på vilka filer jag har. Jag har i den här inte något alias för att skriva ls-al-color på ett snabbare sätt. Så jag säger nano.bashrc för att lägga till den här genvägen. Jag scrollar långt ner i den långa filen och här ser jag att vi har lite alias. Jag kan låna en av raderna här. Aliaset som jag vill ge är D och alias minus... Sådär. Alias D är lika med ls-al-color. Det aliaset vill jag ha. Jag kan skapa fler alias. Till exempel om jag tycker det är tråkigt att skriva cd... så kan jag ge ett alias som heter exempelvis ... Och det aliaset innebär... att jag helt enkelt skriver cd mellanslag ... Jättebra. De där två aliasarna tycker jag är jättebra att ha. Så jag trycker på Ctrl O i Nano. Vilket namn ska vi skriva till? Jajamensan, det där blir bra. Enter. Och Ctrl X för att avsluta det hela. Om jag nu skriver D så fungerar inte kommandot. Jag behöver skriva source.bashrc för att återigen ladda in den här filen, för att de sakerna som jag har skrivit i filen, de läses inte in automatiskt. Jag får med hjälp av kommandot source säga läs in den här filen igen. Om jag nu tittar på vad jag har för aliases så ser jag att jag har tre stycken alias. Jag har ett alias som är ... Det betyder cd... Jag har ett alias som är D som betyder ls-al-color. Jag har ett alias som är kort och gott ls som betyder ls-color är lika med auto. Den här tredje ls-aliaset som jag har där, det är någonting som jag fick med när jag installerade Debian. Så om jag nu skriver D så kan jag helt enkelt få upp en fillistning. Vi har ju tittat lite grann på flaggor som jag kan ge till exempelvis ls. Om vi skriver man ls så får jag reda på allt möjligt som har med ls att göra. I den här filen så kan man läsa och lära sig en hel del olika saker. Till exempel så finns det här sort. Mitt på skärmen ser vi att man kan säga sort och man kan sortera på saker och ting. Till exempel kan vi sortera på tid eller version eller liknande. Jag trycker Q för att avsluta det här. Om jag skriver D eller om jag skriver ls-al till exempel så får jag upp den här listningen. Om jag lägger på flaggan T här så betyder det att jag sorterar på tid. Jag ser här att den senast editerade filen var .bashrc, vilket är mycket, mycket troligt med tanke på att jag just ändrade i den filen. Filen som jag har ändrat sist, så att säga, är filen bashlogout. Den filen har inte blivit ändrad så mycket det senaste. Så jag kan sortera fillistningar, jag kan göra mycket saker med alla dessa flaggor. Om vi tar oss till en annan mapp, Etsy-mappen, och tittar vad som finns för filer i Etsy-mappen.
så ser vi att det finns massvis med filer i Etsy-mappen. Jag kan välja att bara titta på vissa filer. Om jag exempelvis skriver mitt kortkommando D och en pipe, då kommer det som kommer ut ur D, alltså ls-a eller --color, kommer att skickas som indata till kommandot jag härnäst skriver. Kommandot som jag skriver härnäst är grepp, det vill säga att jag greppar tag i vissa rader. Sub till exempel. För att lista alla filer som heter sub någonting eller alla rader innehållande ordet sub, så trycker jag på det där, enter. Jag ser att alla filer som heter någonting med sub kommer ut där. Om det är alla filer som heter ss någonting, så trycker jag enter. Här har vi alla filer som heter ss någonting. Jag låter fillistningen, alltså den vanliga fillistningen, gå ut, och det jag gör är att jag greppar tag i vissa saker. SE till exempel greppar tag i alla rader innehållande SE någonting. Med hjälp av det här så kan jag då få reda på alla möjliga saker. Jag kan låta utdatan ifrån det där inte gå till skärm, utan snarare gå till någon ytterligare funktion. Låt oss säga att jag kör det till WC, som betyder word count, hur många ord skrivs ut. Tydligen skrivs det ut 76 stycken ord. Om jag undrar hur WC fungerar skriver jag man, WC i vanlig ordning, och får upp manualsidan för hur WC fungerar. Q för att avsluta det där. En av flaggorna som jag kan ge till WC är minus L, som räknar antalet lines som blir utskrivna. Om vi tar grundkommandot så ser vi att det är omkring snabbt räknat 8 rader. Vi skickar in det där i WC-L för att se svaret. Jajamensan, det var 8 rader text som skickades ut där. Så pipen är väldigt bra till det där. Ja, om jag skriver exempelvis history, så får jag upp en lista på kommandon som jag har skrivit tidigare. Om jag befinner mig, nu kan vi skriva cd för att ta oss till hemmappen. Jag kan med pvd se att jag befinner mig i hemmappen. Vad har vi för filer där? Ja, om vi skriver history, så kan jag pipa ut utdatan i history till en fil som heter minhistoria.txt. Sådär. TIS är till att skicka ut någonting till en annan fil. Kommandot TI används för att splitta en output. I det här fallet så vill jag splitta outputen i två. Så istället för att history kommer ut bara på skärmen, så använder jag history, pipar med TI, så att den även går ut till minhistoria.txt. Vi ser att den filen finns inte. Om jag pipar ut den med TI till en fil och dessutom pipar ut den till less, så ska vi se vad som händer. Jag pipar ut det till less och ser en listning där jag kan gå med pil upp och ner på grund av att det här pipades ut till less. Så jag kan se vilka saker som jag har skrivit i mitt kommando tidigare. Vi avslutar det där och gör en ny fillistning, kommandot D. Jag ser att alla filer, eller förlåt, i och med att jag skrev, tar och bläddrar tillbaka kommandot där. Jag skrev history pipe t minhistoria.txt pipe less. Allting som skickades ut till less skickades dessutom ut till en fil som heter minhistoria.txt. Jag splittade outputen ifrån history med hjälp av t-kommandot, och outputen kom som vi såg på skärmen, men den kom dessutom till filen minhistoria. Vi kan väl ta och titta hur den där filen ser ut. Filen minhistoria innehåller exakt samma saker som fanns alldeles nyss i skärmen, eller på skärmen. Jag ser att det sista kommandot jag skrivit är history pipe t historia pipe less.
Allting som skickades till skärmen skickades med hjälp av T även till filen. Ctrl X för att avsluta det där. På samma sätt som jag kan skriva till exempel date pil dagens datum.txt så kan jag då omdirigera dagens datumutskriften att inte bli till skärm utan istället till en fil som heter dagens datum. Om vi tittar på fillistningen så ser vi att det finns nu en fil som heter dagens datum. Jag kan använda nano för att titta på filen dagens datum och se att den här tidpunkten som vi har just nu blev utskriven till filen. På samma sätt som jag kan skriva date och omdirigera ut till en fil så kan jag även använda pilen åt andra hållet för att vara indata till en fil. Exempelvis är det ytterst vanligt att man har gjort en databasdump och vi vill skicka in den här databasdumpen. I sådana fall säger vi MySQL och som indata till MySQL ger vi min dbdump.sql exempelvis. På det sättet så kan jag då skicka data, i det här fallet en dbdump.sql, skicka den som indata till MySQL. Så flaggorna fungerar naturligtvis. Jag kan skriva både så för att dirigera outputen och jag kan skriva så där för att omdirigera inputen till någonting. Miljövariabler är någonting som finns i ett Linux-system också. Jag kan se alla mina miljövariabler genom att skriva env eller environment variables. Om jag skriver env och trycker på enter så får jag ut alla miljövariabler som finns. Jag såg att någonting bläddrade förbi lite snabbt så jag skriver env pipe less. Snygga till outputen lite grann också så vi ser vad som står. Env pipe less skickar alltså env in i less och jag kan med hjälp av pil upp och pil ner se vilka miljövariabler som gäller. Jag kan se att kället som jag använder är bimbash, språket som jag använder är ENUS och PVD, alltså mappen jag är i för tillfället, är Krille och så vidare och så vidare. Jag kan se LS colors, vilka färger som gäller om jag skriver list. Olika saker här har olika betydelser och olika färger. Mitt i listan där står exempelvis PNG är lika med 01 semikolon 35. Det betyder det att om jag listar ut en PNG-fil så kommer den att få den där färgen. Jag kan även se vilken user som är inloggad för tillfället och mycket, mycket annat. Så skalet är ett riktigt häftigt ställe att befinna sig i. Det finns otroligt mycket att lära sig om hur skalet fungerar. Och det är nästan bara tid och test som gör skillnaden på hur bra du blir med att arbeta med skalet. Tänk bara på det att ju bättre du blir på skalet, desto snabbare och effektivare kommer du att kunna göra ditt jobb. Många saker som kan ta timtal att göra i normalfallet kan göras på ett par sekunder i skalet. Så skalet är ett otroligt bra ställe att lära sig allt möjligt om. Sådär, det var en liten inblick i vad man kan göra med skalet i alla fall. Tack för mig.